Hej, jag heter Elin. Jag vill öppna ett konto. Hej Elin, välkommen till Handelsbanken. Har du legitimation med dig idag? Ja, här är mitt ID-kort. Tack så mycket. Var bor du någonstans? Jag bor i Lund, nära centrum. Vad trevligt. Lund är en fin stad. Ja, jag tycker om att bo där. Vad vill du använda kontot till? Jag vill ha ett lönekonto och kanske spara. Okej, vi har olika sparkonton också. Berätta gärna mer om alternativen. Vi har ett vanligt sparkonto med ränta. Och vi har fasträntekonto där pengarna binds. Hur länge måste man binda pengarna? Du kan välja mellan 6 månader och 2 år. Och vad är räntan på sparkontot? Just nu är den 1,5% per år. Det låter bra. Kan jag ha både löne- och sparkonto? Ja, det går utmärkt. Jag hjälper dig med båda. Tack. Behöver jag sätta in pengar direkt? Nej, du kan sätta in när du vill. Bra. Kan jag få ett bankkort också? Absolut, vi kan beställa ett kort till dig. Hur lång tid tar det att få kortet? Oftast tar det 3 till 5 arbetsdagar. Kan jag välja färg på kortet? Ja, vi har blått, grönt och silver. Jag vill gärna ha ett grönt kort. Då ordnar vi det. Vill du ha internetbank också? Ja, det vill jag gärna. Med internetbanken kan du se alla dina konton. Du kan även betala räkningar och göra överföringar. Det låter smidigt. Hur får jag inloggning? Du får ett brev med kod och instruktioner. Perfekt, tack. Kan jag få Swish också? Ja, Swish kopplas till ditt mobilnummer. Bra, jag använder Swish ofta. Det gör nästan alla nu för tiden. Hur fungerar det med autogiro? Autogiro är enkelt. Företaget drar pengar automatiskt. Så jag behöver inte tänka på räkningarna. Precis, det sköts automatiskt varje månad. Det låter tryggt. Kan ni hjälpa till att starta det? Ja, vi kan fylla i papper här tillsammans. Tack. Jag har också funderat på investeringar. Vad spännande! Har du investerat förut? Nej, det är första gången för mig. Vi har olika fonder och aktier du kan välja. Vad är skillnaden mellan fonder och aktier? Aktier är delar av företag. Fonder är många aktier ihop. Är det säkrare att spara i fonder? Ja, fonder sprider risken mellan olika företag. Kan jag börja spara med en liten summa? Ja, du kan spara från 100 kronor i månaden. Det passar mig bra. Hur startar jag ett fondsparande? Jag hjälper dig här. Vi kan titta på olika fonder. Finns det fonder med låg risk? Ja, vi har räntefonder och blandfonder med låg risk. Vad rekommenderar du för nybörjare? En blandfond brukar vara ett bra val. Okej, då testar jag med en blandfond. Bra val. Vill du spara varje månad? Ja, gärna. Kan man ändra summan senare? Absolut, du kan ändra när som helst. Tack för hjälpen. Det känns tryggt här. Det är vårt mål. Har du mer frågor om ekonomi? Jag undrar om ni har rådgivning om pension också. Ja, vi har pensionsrådgivare om du vill boka tid. Jag kanske gör det senare. Hur lång är en rådgivning? Ungefär 1 timme och det kostar inget. Det är bra att veta. Får man kaffe här? Ja, vi har kaffe och te i väntrummet. Jag älskar svenskt kaffe. Det är så gott. Ja, svenskar dricker mest kaffe i världen. Jag tror det stämmer. Min familj dricker mycket också. Min farmor dricker alltid kaffe med bulle.
Det låter mysigt. Jag gillar också kanelbullar. Kanelbullens dag är i oktober, vet du det? Ja, jag bakade bullar då förra året. Det är en trevlig tradition. Har banken öppet på lördagar? Nej, vi har bara öppet måndag till fredag. Okej, då vet jag. Har ni kontanter här? Ja, men de flesta använder kort nu. Jag förstår. Kan man sätta in kontanter på kontot? Ja, vi har en insättningsautomat i entrén. Perfekt. Kan jag ta ut euro också? Ja, vi har euro och dollar i kassan. Bra att veta inför resor. Jag tänker resa till Spanien. Härligt. När åker du? I sommar, om allt går som planerat. Spanien är ett populärt resmål bland svenskar. Ja, jag ser fram emot solen och maten. Glöm inte att använda ditt kort utomlands. Jag ska komma ihåg det. Kostar det extra? Det kan bli en liten avgift vid uttag utomlands. Tack för informationen. Kan jag se det i appen? Ja, alla avgifter står tydligt i appen. Bra. Har banken en egen mobilapp? Ja, vår app är lätt att använda. Kan jag betala räkningar med mobilen också? Absolut, och du kan scanna OCR-nummer med kameran. Tekniken gör livet enklare. Verkligen, men ibland är det skönt med papper också. Jag håller med. Jag gillar att skriva listor. Jag skriver inköpslistor för hand varje vecka. Jag också. Annars glömmer jag alltid något. Så är det för mig med. Hur länge har du jobbat här på banken? I 5 år. Jag trivs väldigt bra. Vad gjorde du innan? Jag jobbade på ett café i Malmö. Det låter kul. Gillar du att baka? Ja, särskilt chokladbollar. Det är min favorit också. Svenska klassiker, eller hur? Ja, har du tips på bra kaféer i Lund? Ja, Café Ariman är populärt bland studenter. Jag har hört talas om det. Måste prova. De har goda smörgåsar också. Tack för tipset. Jag gillar att fika med vänner. Fika är viktigt i Sverige. Ja, det är en bra svensk vana. Så, vill du att vi sätter igång med kontona nu? Ja, det vill jag. Vad behöver jag skriva under? Här är avtalen. Du kan läsa igenom i lugn och ro. Tack. Jag ska läsa dem nu. Säg till om du undrar något. Jag undrar, måste jag ha en fast inkomst? Nej, det går bra även utan fast jobb. Bra, det känns tryggt. Vill du ha kontoöversikt via post eller digitalt? Jag vill ha digital översikt. Okej, då ordnar vi det. Tack för all hjälp idag. Det har varit trevligt att hjälpa dig, Elin. Jag känner mig trygg med mina nya konton. Du är alltid välkommen tillbaka. Tack. Jag önskar dig en fin dag. Tack detsamma. Lycka till med allt.